Får väl hälsa församlingen välkommen till dagens event för oss femfemmer då då. De som har Göteborgs humor skrattar naturligtvis. Vi andra tycker inte det är så roligt egentligen. Femfemman då, det var ju en konspirationsteoretiker. Han gick ju strafffri. Sen ändrar man det här då med den nya strafflagen, eller brottsbalken då. Och dagen till ära så är det den 3 januari och jag fyller alltså 55 då. Ja, för alla. Ja, jag sydde ihop det här om dagen då jag delade den där med 5-5 och det här, men det är, som vanligt skrev jag inte vad det var, men en del listiga typer från Göteborg, de räknade snabbt ut vad det där var för någonting. De med dålig humor, de tycker att sånt där är roligt. Ja, vi andra med bättre. Jag ska säga för fan också, jag ska säga för Ronny Brantings skull, så ska jag säga, det finns en och annan stockholmare med dålig humor också, så har vi sagt det på en gång. Ja. Och en del var oroliga för att jag skulle älta det gamla vanliga. Det kommer jag att göra till viss del. Dock inte i så stor omfattning som vanligt. Det händer för mycket. Det geopolitiska skymmer ordentligt. Och det tar ett enormt utrymme i medierna idag. Och det får ett ganska så hårt och snabbt genomslag vad det lider i vad som kommer nu. Och ja, ska jag trycka här nu då? Så. Här har vi anslagstigen och de vanliga illustrationerna är som vanligt gjorda av vill inte ha en applåd Johanna. Så är det. Men den här gången blir det inte lika mycket tecknat som förra gången. Det blir mer vanliga bilder. Jaha, och vi börjar väl med vad som är problemet. Som vanligt, det här blir kort. Ekonomin som är överskuldsatt. Riksbanken har tagit ner flaggan rätt ordentligt. Man höjer styrräntan som inte har någon mekanisk koppling till bankernas långivning som styr den cirkulerande penningmängden eller mängden betalningsmedel. Alla förstår att det är ren teater. Man kan inte värja sig från intrycket just nu av att, ja, vad ska vi säga, Arsenalsgatan 8 har fått ett fullkomligt oemotståndligt erbjudande. Arsenalsgatan 8 är alltså adressen till Investors huvudkontor, varifrån Sverige styrs, inte till någon ringa omfattning. Det är så att överskuldsättningen är påtaglig globalt. Och ännu mer påtaglig i Sverige. Det är förmågan att försörja skuldsättningens räntekostnad som brister här i landet. Det går inte att skuldsätta mer. Och då får man ta till den här offentliga konsumtionen som förespegling då. Och det blir någon form av variant mellan invandring och ökad försvarskonsumtion. Det är det politiska alternativ man har till förfogandet för att få någon trovärdighet i det här. Och det lyckas ju så där kan man säga. Dessutom är det så att i det stora hela då så lämnar vi den där monetärmekaniken därmed, för det är inte så mycket mer att säga. Det här får man nästan anta är fundamenta för samtliga i den här lokalen och förmodligen för rätt många som ser de här klippen på YouTube också. Och då får man i sådana fall gå vidare på de hemsidor och bloggar där det här står. Säger vi då till publiken och ja, välkomna att ta plats. Och fördjupningar i det lägger vi inte mer tid på. Det får vi anse att man känner till vad det är för någonting nu. Helt enkelt. Visserligen utgör det grunden, men det är ändå så pass enkelt att det går inte att lösa överskuldsättning med mer skulder. Vi skulle haft längre akademisk kvart uppenbarligen. Hur som helst, det här faller in på Sverige i en påtaglig del i form av att Sverige har varit verksam under
väldigt, väldigt lång tid på det internationella planet. Och där är det ett problem som kommer slå tillbaka in på Sverige nu. Därför att vi har, så att säga, verkat som exploaterande part i en inte obetydlig utsträckning i det här. Och det har man gjort främst genom att kontrollera telekominfrastrukturen och betalningsinfrastrukturen och kontrollen över de strategiska naturresursflödena. Det vill säga de kanaler där naturresurser rör sig. Och om man då tittar över, om jag börjar bläddra här, vad händer då nu då? Då är det så här. Här har vi en liten glob då. Eller vad säger man, en världskarta. Och då kan vi säga så här att det här är en Mercator-projektion. Heter det. Det är en kartbild på jorden då. Och den utgår ifrån merkantilismen. Det är därför det är Mercator. Och det är handelsvägarna. Det här är inga nya historier, de här problemen med här och sen kommer man ner här bortåt. Nu är det under där då med Suezkanalen. Suez är, för alla som inte har kommit på det än, det är alltså Sävs baklänges. Men roligare, mer humor än så hade man inte, man har satt en namn på de här. Utan man har alltså gjort det här på det sättet. Det ligger alltid på det viset. Det ligger i öppen dager. Och varför då? De här gamla metaforerna med sagorna, det gick alltid ut på samma sak. Det var kontrollen över strategiska naturresursflöden redan från början. Och då är det så här att den här historien, den djupa staten, det är ju någonting som är globalt. Det är inte någonting som är nationellt. Det finns i varje land. Men det är fortfarande någonting som är globalt verkande. Och så kan man säga då att när vi då ska härifrån, från Skandinavien, ska exploatera här bort i Kina. Då gör ju vi det. Vi kör ju inte båtarna tomma dit då för 400-500 år sedan, utan vi körde dit med opium som man hämtar till exempel i Indien här borta då. Och då är det ju så här att i Kina finns det då en mothandelspart. Det måste finnas kineser att handla med. Och på så sätt så har den här djupa staten etablerat sig. Det finns alltså motshandelsparter överallt här i Mellanöstern och så vidare och bort i Asien. Och även här borta naturligtvis. Så speciellt här skulle man väl kunna säga. Som då har, så att säga, suttit på mottagarändarna pengarna där då. Och det här nätverken har bara växt. Och det här har hållit på alltså 400-500 år. Om man ser vad man behöver då så här. Då behöver man de delarna för att hålla kontroll på de här strukturerna. Alltså de internationella bankhegemonin och sköter alltså betalningsflödena. Det är pengarna och det är betalningsinfrastrukturen. Det militärindustriella komplexet står ju för våldet då. Så ingen ska komma på några idéer. Och här handlar det då om vilka länder köper vilka vapen av vem. Man säljer alltså inte strategiska vapen till någon part som man vet riskerar att hamna i motsats intresse till en själv. Det gör man inte. Så dum är ingen. Det är helt uteslutet alltså. Man vet vem fan man säljer vilka vapensystem till och varför. Det där är ingen fri eller öppen marknad på det sättet. Det är en ren kontrollfunktion. Och sen har vi det här då. Underrättelsetjänstkollektivet. Då kan man säga så här att idag består det moderna kriget av tre komponenter, det har jag tjatat om 10 miljoner gånger här nu. Och det är ju 80% informationshantering. Det är 15% ekonomi. Och det är 5% kinetisk militär verksamhet. Alltså fysiska militära saker som flyttar sig, kulor eller bilar eller vad det är för någonting. Det är en väldigt, väldigt liten del. När vi la ner vårt insatsförsvar så sa man ju så här lite kaxigt från försvarets håll. Ja, men vi behöver ju för fan inget försvar. Vi kan ringa på manpower om det är så. Vi har alltid i världen, så fort de börjar flytta på något så vet ju vi det. De har alltid informationsfördel. Och det är själva poängen med det här. Att alltid ha informationsfördel, hann du upp det? Det innebär ju att då vet man alltid vad den andra ska göra. Eller den andra parten. Och det är också så här då. Här kommer Sveriges roll in i det här på allvar då. Det är de här 80% av de moderna krigen det handlar om. Där är Sverige världsbäst. Lätt.
Och vi har varit världsbäst där i över 100 år. Hur lätt som helst har vi varit det. För det finns ingen utrikesförvaltning på hela jorden i något enda land som klarar sig utan sin underrättelsetjänst. Inte en enda. De måste ha informationen någonstans ifrån. Och det duger inte bara med att läsa i tidningarna. Nej, det duger inte. Varje underrättelsetjänst håller sig med spioner, eller vad jag ska kalla det för. Varje underrättelsetjänst på hela jorden är beroende av en telekominfrastruktur. Och för att ta ett exempel hur utbrett det här har varit i Sverige, så kan vi säga så här. Sen 1900, eller vi tar 1930-talet, då fanns det någon sån här kontrollstationer. Och om jag ber någon i publiken säga så här, hur många städer eller byar kan du räkna upp? Ja, ingen kommer ju säga 1000 i alla fall, det är helt säkert. Det är ingen som kan räkna, ingen svensk eller någon annan heller som kan räkna ut 1000 byar i Sverige. Det finns ju inte på en karta. Nej. Men Telegrafverket och Ericsson, de hade 1000 kontrollbord och kontrollstationer för avlyssning runt om i Sverige på 1930-talet. På 1930-talet alltså. Rätt länge sedan. Och det var inte bättre. 1917 så var Saren tacksam. Han hade fått jättefina telefoner av Ericsson i ebenholts och guld. Oj. Och när Gustav Oscar Wallenberg skulle åka hem från Asien efter den ryska revolutionen, så fick han inte åka genom Ryssland. Han fick åka runt jorden istället. De ville inte släppa in honom. De misstänkte att han hade något med någonting att göra, tror jag. Som Ericsson kanske det var. Och sen kan man ju till och med läsa så här på Ericssons hemsida. Vår man i Moskva. Vår man i Moskva, han åkte minst han inte ihop hem bara för vart en jävla liten revolution. Och så vitt det är känt så hade Stalin underrättelsetjänst. Eller? Alla diktatorer måste ha underrättelsetjänst. Och Stalin hade det också. Ja. Och Ericsson byggde ut under Stalin också. Mm-hmm. De vart inte utsparkade alltså. Så förärligt. Och så där håller det på. Om vi tittar i... Det finns, vi kan komma in på den också, den här Eva Thord Gray. Det är en liten passage i det här. Och det var en gubbe. Och inte vilken gubbe som helst. Jag la upp den här om dagen, för han kommer komma upp nu alltså. Det går inte, den som där kan inte gömma så länge som helst alltså. Det finns en bok skriven på svenska om den här figuren. Den heter Soldat under 13 faner. Han alltså krigar för 13 olika länder. Han var alltså rysk generallöjtnant. Han var amerikansk generalmajor. Och han var brittisk överstelöjtnant, för att ta tre exempel på vapen eller länder han krigade för. Och det kan man ju säga är lite anmärkningsvärt bara det i sig. Men hur som helst... Han krigade alltså på 13, och framförallt då krigande var kolonialväldets historia. Där krigade han jämt. Det var liksom någonting, det kan man följa som ett mönster. Den här boken som han skrivit om svenskar och soldaten i 13 fan, har skrivit en gammal bataljonschef till mig från Rådmansölandet, där Stellan Bojerud. Så jag kände honom dessutom. Och Ivar Thord Gray, han var dessutom världsmästare i bågskytte, och han är en av upphovsmännen till historien om Tarzan. Det låter ju lite sådär alltså, men det är bara att titta på Wikipedia, det är faktiskt så. Ja, men på sommaren åkte han hem i alla fall. Och då satt han uppe i norra skärgården, norra Stockholms skärgård, och berättade historier för sin granne. Och hon antecknade flitigt där och skrev sagor. Och hon hette Astrid Lindgren. Så pass alltså. Mm. Och det där går inte att hålla gömt hur länge som helst längre. Det är bara så. Det kommer fram. Och det komiska i det här, det är att omvärlden är piggare på att dra den här historien i dagens ljus än vad vi svenskar uppenbarligen är benägna att göra. Det är lite sådär halvtråkigt skulle man kunna säga. Men det kommer nu i alla fall. När vi ser att Vladimir Putin säger så här till exempel, att det finns länder som stödde nazismen tidigare än 1938. Då vet ju vi till exempel, vi känner till det här med Boschaffären, Investors roll i det här, IG Farbens roll
i att understödja Hitler och så vidare och de förloppen som ledde fram till andra världskriget. Det känner vi ju till, men det vet ju ryssarna också. Och framförallt så har ryssarna sina arkiv som styrker de här sakerna. Och det här kommer att komma upp. Det finns liksom ingen diskussion om det. Och som sagt, den här djupa staten, den finns, har funnits framförallt i Ryssland och Kina då. Och det finns det fortfarande. Och att kineserna nu säger en sån här sak som att det finns ett fåtal människor inom Sverige som starkt påverkar det inrikespolitiska läget i Kina. Det innebär ju att man menar allvar. Då menar man förmodligen ingen av oss i den här lokalen. Ingen av oss har så att säga den kraften att vi kan göra det. Det går inte. Det är någon annan som har den kraften och de musklerna. Och kinesisk telekominfrastruktur, det är Kina, är en av de största marknaderna för Ericsson. Och hela tiden när det gäller den här avlyssningsfrågan, man gapar med Huawei. Och då har det varit så här från början att Huawei är uppe som, ja, vad man ska säga, för att skapa ett momentum för att människor ska förstå vad det är egentligen som Ericsson har hållit på med hela tiden. Alltid. Och det här, när Eva Thord Gray då, han var ju slutet på 1800-talet det här. Han reste runt och krigade överallt. Samtidigt fanns det en annan dåre som byggde järnvägar i USA, också militär naturligtvis. Han passade på att gräva ner telegraflinjer bredvid. Vem som etableras längs telegraflinjerna behöver man inte ens gissa. De kommer alltid samtidigt, samma årtal hela tiden, det är bara att titta. Kina, vad är det för någonting? Ja, det är någonting där Ericsson har varit sedan 1894. Och så vidare. Det är alltså på 1800-talet först de redan. Och då hade de som använde telefonerna, deras första tanke var inte undra om det här är avlyssnat. Helt bombis inte. Saren var 1917 och hade fattat någonting. Varför tror de öppna mordutredningarna mot dem? Det berodde ju inte på att Sarens underrättelsetjänst hade informationsförsteg mot dem som mördade honom. Så var det ju uppenbarligen inte. Han blev ju mördad. Han visste uppenbarligen mindre än vad de andra visste som lyssnade på honom. Eller i vart fall vad han förstod att de visste. Och så här har det hållit på. När Gustav Oskar Wallenberg åker hem och inte får åka genom Ryssland, då tar det inte så lång tid efter det. Så blir det så här istället, att han åker ner till Turkiet. Och då är vi framme då vid storleksordningen efter 17, så är det fram till 20 då, någonstans här. Och då blir det så här att då säger han upp sitt svenska medborgarskap och blir turk istället. Och det var bara liksom så här på den tiden tydligen. Ja. Det gick tydligen väldigt lätt. Ja, och det är för att man skulle kunna hålla koll på det som vart freden i Lausanne 1923. Där så att säga slutet på det ottomanska riket skulle stadfästas. Den själva splittringen som hade bestämts då i Sykes-Picot-avtalet från 1916. För att den skulle så att säga regleras fast. Och då behövde man ha någon där nere på heltid så att säga. Det var inte mer än så. Och Sverige har alltså inte spelat någon liten roll i det här. Alltså vi har spelat en jätteroll. Enormt avgörande i hur många avseenden som helst. Och här har vi då, som jag sa, framför allt då, det här. Det är ju ett spektakel som heter duga. Och det är ju rörigt värre. Och här har vi då, om man tittar så här, Venezuela, Colombia, Ecuador, Peru, Brasilien, Bolivia. Ja, och om man säger så här, Paraguay, Uruguay och Argentina. Då kan man tänka sig så här, om man ska ta ett exempel ungefär, hur starka är de då i det här läget? Ja, när Putin börjar tjafsa för mycket, Donald Trump är alldeles för oregelig. Och det går ganska dåligt upp i Venezuela med den här påhittade kuppen. Då händer någonting, då visar man musklerna en gång. Då stänger man av strömmen i det där och det där. Helt. Det är telefonerna, det är kraftnäten genom ABB och sen är det Atlas Copco på gruvorna. Om det finns några sådana skäl. Här har vi då en, vad heter det, litiumtriangel. Där man tänker sig att Atlas Copco ska sno allt litium också, dessutom. De har alltid flera tankar bakom alla de här grejerna.
I alla de här länderna, i princip mangrant, så har man alltså den strukturen. Det är bara att titta på svenska bolag utomlands. Så ser man det. Det är alltid samma. Det är alltid ABB, det är alltid Ericsson, det är alltid Atlas Copco. Hela tiden, överallt. Det är vad det består av. De har ingen kontroll på de delarna värd namnet, helt enkelt. Och sen är det naturligtvis, när det gäller den här delen då, så finns det ju en del annat som också är värt att lägga på minnet, och det är naturligtvis narkotikan. Och narkotikan i sig är ju en lite lustig företeelse. Från början så handlar det ju mest om opium. Och man kan också säga att från början så var det här någonting som man körde iväg till Kina för att etablera kontrollen där och droga ner den befolkningen. Passivisera den, helt enkelt. Nu har man ju så att säga vänt på steken och kör produktionen där. Och så kör man då fentanylet hit istället för att droga ner befolkningen här. Och när nu den svenska befolkningen, eller Stockholms, i Stockholm i synnerhet, då, så att säga, drar i sig mer tjack än vad de gör i någon annan stad i hela Europa, så beror ju inte det på att de mår superbra på det sättet. Och de drar i sig rätt så mycket psykofarmaka samtidigt. När 10% av befolkningen går på det. Då är det ju som det är, kort sagt. De lyckas rätt så bra med det här just nu. Och det här, när det gäller den här delen av världen då, så är det ju främst kokain då, som är på tapeten. Och det finns på nätet en massa såna här serier. De är bra på det sättet att de innehåller rätt mycket struktur över hur det här, så att säga, hanteringen och så har gått vidare, eller gått, utvecklingen gått framåt. Och här har man över tid då, så att säga, när man har, så att säga, flyttat upp eller bytt narkotikamissbruk i USA. Det här, så att säga, börjar ju eskalera på Vietnamkriget någonstans. Där då börjar det här skjuta i taket eller gå uppåt. Men tidigare var det också en sån sak som att det var, heroin var ju ingen stor, för det var ju som ett patentvara. Så. Och det patentet ägdes givetvis av IG Farben. Det var de som ägde heroinpatentet, såklart, alltså, givetvis. Alltså. Samma gubbar som finansierar Hitler och så vidare. Det är de som hade patentet. Det är alltid så att det är patenträttigheterna som är det viktiga. Den här immaterialrätten. Man är livrädd för att hamna i ekonomiska tvister som man kan förlora. Det är mycket viktigare än om man använder gas i krig, till exempel, och tar ihjäl 100 000 människor. Det är inte alls lika viktigt som en ekonomisk tvist man kan förlora jättemycket pengar på. Så resonerar de. Alltså, det är därför Sverige har så stark patenträtt, och vi har alltså en så stor andel av de globala patenten liggande här. Det är ju hela tiden. När Robert O'Brien kommer hit nu, till exempel den här ASAP-rättegången, och så säger då liksom att, då frågar de honom så här, ja men vad tycker du om den här rättegången då? Nej, den är inte så intresserad. Och säger han så här, det handlar om svenska rättssystemet, säger han. Så är det. Den som skötte patenten för IG Farben, för Farbens del då, ja, han heter von Knirem, var Olof Palmes morfar. Så det här sitter liksom i husväggen och tapeten. Det har aldrig varit något annat, alltså. Alltid varit där. Hur som helst, när den här grejen bort mot Kina gick över då, man kunde inte köra knark dit lika mycket. Men då ska man ändå ha klart för sig att på början på 1900-talet, alltså 1907, skriver då Gustav Oskar Wallenberg nytt avtal i enlighet med de tidigare som skrevs då 1846-1847. Då fortsätter det naturligtvis, men för att det här inte ska se för jävligt ut i de svenska böckerna, alltså. Så byter man bolag här. Och de gamla ostindiska kompanierna, de kan man inte skriva någon historia på i Sverige. Det fastställer Eli Heckscher av det enkla skälet att böckerna är brända. Så det gick inte. Så man startar ett nytt då som heter Ostasiat istället. Ostasiat ska man noga ha klart för sig, står i alla böcker. Det ska man inte blanda ihop med de ostindiska kompanierna, står det. Ja, men fint, då vet vi det. Då ska vi inte blanda ihop dem av någon anledning. Men de ser ut att göra samma sak. Och dessutom är det så här, det är samma gubbar i bolagen också. Så det blir extra trovärdigt. Samma gubbar, samma sak, men vi ska inte blanda. Nej, okej, vi gör inte det då. Ja, sen det här spektaklet.
när narkotikan och kokainet ska då så att säga exploateras och föras norröver då företrädesvis, då sker det här i olika skeden då. Och då kan man väl säga så här, då finns det, ja, först finns det väl ett Pablo Escobar-skede mer eller mindre då. Då ska det här, då ska de här fabrikerna så att säga lite mer centraliseras. Det ska byggas ut så att säga produktionssidan. Sen kommer det någon form av efter honom då. Och då kom Nixon in i bilden här. Och Nixon, han hade ju vissa idéer om man skulle då centralisera det här. För de här var ju så många underrättelsetjänstbyråer. De bråkade hela tiden, eller sagt, beroende på att de var korrumperade. Ja, och då skulle någon centralisera det där. Och det tänkte Nixon att han skulle göra. Och sen fick han Watergate helt enkelt. Så var det med den saken. Hur som helst, de här olika länderna då, de var ju gamla kolonier redan från början då i det här. Ja, och det var franska är ju här uppe då, men det var tyska och det var engelska intressen i det här. Och det är det väl till viss del fortfarande, speciellt när det gäller det där, skulle man kunna säga att det är så. Men när man tänkte då från början här på 70-talet och i samband med Nixon här, då tänkte man ju att det är naturligtvis enklare att köra till exempel kokain den här vägen upp. Alltså så, med båt. Det är ju liksom det absolut enklaste sättet. Och då skulle man köra från Chile alltså. Men det var väl lite sådär, gick halvbra med han Pinochet. Men vi sålde på han i alla fall en stor kryssare så han kunde göra en statskupp. Ja, han fick den för 11 miljoner också med nya luftvärnssystem och så. Det var jättebra för honom och inte så bra för någon annan. Ja, och, men det där gick inte då för han var lite egensinnig där då. Alltså. Och då fick man flytta in det här då, tänkte man, eller man kom på i alla fall så småningom att det, om det inte gick att köra båt här, då var det nog bättre att flytta skiten hit upp då. För då hade man ju ändå då, så att säga, den centralamerikanska korridoren där. Och sen kunde man ju köra över saker bort här till Kuba också. Och sen kunde man köra in till USA den vägen också. Det var ju två vägar då i alla fall. Ja, så det smög sig med den här idén lite grann. Att köra storskaligt med båt. Och det går ju inte liksom att köra, när man ska köra tonvis här, då måste du ju liksom ha en administration och logistik för att göra det. Och det går inte att göra på det sättet utan att du har statsmakter inblandade. Det går inte på en karta ens liksom. Och för att kunna ha statsmakter inblandade i det här, då krävs det att man har koll på informationshanteringen. Då måste man vara chef för avlyssningen om det där ska fungera. Annars går det inte. Är det så att man har dem emot sig som kan hålla på med metadatainsamling nu? Datorerna bygger klart nätverket. Vi tar en telefon och datorerna bygger klart nätverket som den här har kommunicerat med och de har kommunicerat med på sekunder så här. Då är det inte så lätt att hålla sig undan. Det är helt omöjligt. Du kan inte flytta en biltelefon ens utan att de här ser det. Då är det lite roligt i de här serierna, för det var i alla fall, då var de så glada narkotikahandlarna, för då hade de fått köpa avlyssningssäkra mobiltelefoner av telefonbolaget. Mm. Det var ju gulligt. Ja, svenskt liksom. Ja, hur som helst, man flyttar alltså upp det här från Chile till Colombia och då har man flyttat det här. Ja, här uppe kommer den här Pablo Escobar från början då och sen säger då det och är till slut så här, när en narkotikahandlare får för sig att han har egen makt, då är det dags att avsätta honom. Då undrar vi andra, men vad har ni gjort innan då med narkotikahandeln? Spelar den ingen roll liksom då innan? Då var han upptäckt att han hade, eller tyckte att han hade makt, det var först då ni började agera. Okej. Okay. Alltså det är okej okay innan då alltså. Ja, men då så, då vet han i alla fall vilken skala man kan hålla till på utan att torska. Ja, och här uppe då, efter Pablo Escobar åker då för det här, så kommer den här Cali-kartellen och de försöker vara lite mer seriösa. Men de flyttar upp det här i sin tur härifrån upp i Mexiko och börjar så att säga, då tyngdpunkten på den här handeln har flyttats upp till Mexiko. Och sen efter det kommer den här Joaquim Guzman El Chapo och han gräver tunnlar då hur mycket som helst här uppe. Det är liksom man buffrar skiten i Mexiko och sen har man ett tunnelbygge helt enkelt för att köra in det. Och det är oändligt med jävla tunnlar och därför är den här muren idag som Donald Trump vill bygga tänkt att hindra mot det här.
Och då är det ju markradar och allting naturligtvis mot det här. Och det är själva tanken. Därför att den här fentanylhistorien, den håller ju på att ta koll på USA. Precis som den är ganska farlig här då. Ja. Och sen när vi ser då den här politiska utvecklingen här i Latinamerika då, då kan vi ju i alla fall lätt konstatera att de här måste man ju definitivt ta koll på så ingen börjar spärra där då. För då kommer det inte hit upp. Så här är det känsligt. Colombia, Venezuela och Ecuador är det lustigt nog konflikter i. Mm. Och det är för att där måste det vara stabilt. Och varför måste det vara så här då? Jo, därför att en stor del av jordens ekonomi handlar om narkotikahandeln. Det går liksom inte att den stannar bara på det sättet. Och om vi tittar nu då, så är det ju så här, när vi befinner oss i Haninge, så har vi här borta i Västerhaninge har vi ett tempel. Ett Jesu Kristi sista dagars tempel. Det är mormoner. Samma Jesu Kristi sista dagars verksamhet i USA berättade just för skattemyndigheten i USA att vi har lite pengar som inte vi riktigt har redovisat. Sådär. Ett par hundra miljarder dollar som inte vi har redovisat. Okej. Okay. Det är kollekten då, eller? Eller? Vad är det för någonting? Det måste vara kollekten. Och naturligtvis är det en tanke bakom kollekten i det här. Vem skulle tro att svenska skattemyndigheten skulle revidera en församling? Det händer inte. Man kan säga så här. De har byggt de bästa tvättmaskinerna i mänsklighetens historia. Helt garanterat. Ingen tänker revidera ett kyrkosamfund. Det har aldrig hänt. Nej. Och om de reviderar, vad ska de säga då? Ja, men allvarligt, hade ni 10 miljarder i kollekten? Ja. Vem var det som, jag vet faktiskt inte. Tyvärr, alltså, jag kan inte säga vem det var som stoppade ner 10 miljarder. Men det måste ju varit någon, för de är ju här nu. Ja. Ja, men vem ska göra vad? De kan inte redovisa vem som stoppar i 10 kronor, 5 kronor eller 1 kronor. Det kan de ju inte annars heller. Om de som stoppar ner 10 miljarder dollar kommer de fortfarande inte kunna säga vem det är. Och det är ingenting att snacka om, de behöver ju inte säga det heller. Det är tvättmaskiner rakt av liksom. Och det har aldrig varit något annat. Det är också helt givet. Ja, amerikanerna erkänner det. Det är samma lilla, det är ingen lilla församling. Det är alltså samma gäng i Västerhaninge som de här som just har erkänt. Och det här är ju ett Europacentrum förstås. Och det är väl ingen risk att de tvättar pengar. Men när de byggde det där spektaklet, då hittar de en stenålderstempel. Hittar de. Jaha. När de skulle bygga det jävla templet, då hittar de ett stenålderstempel. När de grävde. Ja visst. Men då är det så här, då är det markägarens ansvar att ta kostnaderna för exploateringen av marken. Det vill säga, då måste någon betala för de här skedgrävarna ett 20-tal stycken som ska ligga där på knä i massa år. Ja. Och har doktorerat i arkeologi. Ja. Och har lön för det. Då ska det där grävas. Inga problem. Kommunen betalar det. Och så drog de till med att det skulle byggas 30 lägenheter i längan där upp mot Prästgården. Betalar de ju lätt som helst. 30 lägenheter, det kostar över en miljard att göra det här spektaklet. Det var alltså, det räknar man inte hem på hyreskostnaderna. Det är helt jävla asbombis. Det är tvärsäkert alltså. Jaha. Och de här, vad ska jag säga, församlingarna och den här typen av missionsverksamhet, eller vad fan man ska kalla det för, penningtvättverksamhet, den finns ju lustigt nog utbredd överallt också. Men det är ju konstigt. Och så finns telefonerna där. Ja, och så finns bankerna där. Hela tiden. Vad man än tittar på. Samma sak. Varierar inte. Här har vi då Evo Morales. Han kommer därifrån. Evo Morales, han måste ju ha koll på den här typen av frågor. Varför? Han är kokabonde. De har inget annat val än att hålla på med det här i de länderna. Därför alla andra näringar som finns i princip, de som nu inte är Ericsson och ABB och Atlas Copco har lagt rabarber på, de är försedda med sanktioner från USA.
varenda en i princip. Mm. Så det blir kokaodling för dem, helt enkelt. Ja. Och han var alltså kokabonde. När han försvinner härifrån nu, då gör han det med flit. För nu har spelet vänt. Nu ska det visas vad som finns i de här länderna. De har vänt på spelet. Nu börjar spelet gå baklänges. Och det märker vi alltså särskilt just idag när det gäller Mellanöstern. Och Evo Morales är ju folkets man. Det är ju liksom en, som sagt, en bonde. Så. Mm. Och kan den biten rätt säkert bra. Och det här kommer alltså, de här grejerna som har varit här nu, Venezuela och Colombia, Ecuador och Guyana är lite undantaget det där då. Och sen det här nere, allt ram som är. De är ju så att säga konsekvenser av samma spel, för det gäller, handlar om hela världsdelen parallellt. Du måste ta det här på en gång, för det gäller ju en struktur. Det är en övergripande struktur som verkar inom alla de här. Då går det inte att ta den punktvis. Då flyttar den bara på trycket hela tiden. Det måste göras samtidigt. Så det ni kan se att, så att säga, det ser instabilt ut. Det är den förändringen som kommer. Det är liksom uppsåtligt planerat för att bli på det här viset. Och här i Argentina så lyckades de ju konststycket här för några år sedan att få bort Cristina Kirchner. Alla minns att Putin tyckte hon var jättebra. Och det här var i samband med att Ryssland började kunna köra en egen utrikespolitik. Och det var alltså vid 2012. Fram till 2012 hade de inte kraft att göra ett skit utomlands. Då var det Ericsson och det var Magnitsky-härver och det var Bill Browder och det var, vad hette han då? Dåren Jokosdåren där, Chodorkovsky. Och det var Kolomoisky också, ska vi säga. Alltså hela det där gänget plundrade från 91 och framåt. Det fanns ingen kraft i Ryssland att göra ett skit då. Och sen hade han dessutom etableringen av de här Ericsson-sörjerna och allt annat inne i Ryssland. Det fanns inte en möjlighet. Banksystemet var helt väck. Ja, och hur som helst, han var glad. Men sen röker hon då. Och naturligtvis så fick de henne på någon korruptionsgrej då. Hon var i alla fall borta. Och nu har hon kommit tillbaka alldeles nyligen som vicepresident. De var inte så dumma som de lanserade henne som president. För då hade de bara kört skit på henne. De kan ju inte lägga kraften på vicepresidenten liksom. Så man lanserar henne som vicepresident. Men hon är egentligen president. Det är hon som håller i det här helt enkelt. Och det är alltså Argentina. Och det är därför jag ska säga, det här händer nu parallellt. Och som alla vet, eller som många har sett i vårt fall, så är det ju lite stökigt i Chile på gatorna just nu. Mm. Och det är som egentligen inte så mycket att be för. Det är ju inte många ställen här som det inte är rörigt på. Men Chile är det ju ganska mycket sådana gatuprotester och så vidare. Och de här protesterna är samma sak där som de är i Kina, som de är i Sverige, som de är överallt. Det är samma. Det är sådana här NGO-organisationer som George Soros ligger bakom och finansierar. Och där kan man väl säga så här, att för de som inte har sett det där, så ja, det framgår ju nu att det är på det viset, även om han då, Kent Werne, står och säger på riksdagens frågestund att det inte är så. Och det är alltså inte så att George Soros bestämmer på något sätt här. George Soros kvantumfonder kontrolleras av SCB, punkt slut liksom. Och det är liksom inte mycket att snacka om. Och George Soros kontrollerar ingen telekominfrastruktur heller. Han kan inte avlyssna en jävel whatsoever. Det kan däremot någon annan göra. Investor till exempel. Här har vi då, nämnde Joakim Guzman. Och då pratar vi alltså här uppe. Och nej, Guzman är från Mexiko. Men då pratar vi så att säga flödena här uppe, för det är kokain det handlar om. Och det odlas inte så mycket i Mexiko. Men här är alltså tunnelgrävagubben själv då. Och Guzman har naturligtvis gamla brorsor som har bolag med filmrättigheter och så vidare. Och de här bolagen då företräds naturligtvis av svenskar. Som sig bör. Så inte någon ska missförstå vem det är fan det är som bestämmer. Så när hans brorsar häromdagen då, eller för några veckor sedan, lanserar nya oförstörbara biltelefoner, så är det naturligtvis svenskarna som lanserar de biltelefonerna. Helt följdriktigt. Vad annars skulle det vara liksom? Det går fan inte att hitta på det här skiten ens. Alltså. Ja, och då har vi, om vi ska säga så här, att när det gäller strategiska förträngningar, kontrollpunkter för flöden, då
då är det här ett, ja, men det kan behöva inte vara skitsmart för att se liksom att det ser smalt ut landvägen. Det går ju åt mindre resurser att stoppa en passage den här vägen än att stoppa en över den här bredden då, man säger. Det är liksom mycket mindre krävande. Resurskrävande. Här är ett annat sån, en annan sån så att säga, position där man så att säga, kontrollerar vad som rör sig här runt till exempel. Och vidare upp då också. Men det är hela tiden nyckelpunkterna. Kontrollen över strategiska naturresursflöden. Det är bara liksom det här övergripande. Det är egentligen det enda man behöver komma ihåg och förstå i det här. Man behöver liksom inte grotta ner sig i det här underliggande. Och framförallt behöver man inte gå på finten med att tro att de olika politiska partierna i varje land har någonting med saken att göra. För det har de inte. Alltså det spelar ju ingen roll. Partier har ju ingenting med telekominfrastrukturkontrollen att göra. Och är det så att någon kontrollerar dem vad de säger, då kan de inte prata med varandra, för då vet någon annan det redan från början ju. Ja, men hur skulle det se ut om de politiska partierna inte kan ha telefonmöte om någon jävel avlyssnar dem? Ja, då kommer ju de som sköter kontrollen kommer ju bara tala om för de andra vad de tänker göra. Då är det ju torsk i alla fall. Det är ju en helt uppenbart meningslös kuliss. Alltså man får ju helt trög i huvudet om man inte fattar det alltså. Det är bara så. Och det är precis som han Joe Di Genova sa häromdagen. Om man inte fattar nu vid det här laget att Comey och Brennan har initierat det här jävla statskuppsförsöket i USA, då är man idiot. Och det är precis samma sak med det här. Om man inte fattar att när en enskild part kontrollerar telekominfrastrukturen, då blir partipolitik helt meningslöst. Om man inte begriper det, då är det jättesvårt att få någon vettig tanke gjord här i världen. Då blir allting fel. Men det är den som kontrollerar informationsflödena gör ju det. Och de andra sitter där de sitter. Vi kan försöka planera, de vet ju redan vad vi gör hela tiden. Så det blir helt meningslöst alltså. Här har vi naturligtvis ännu mera såna här jävla skitkulisser. Företrädesvis den där då. Riktig jävla kalankakuliss helt enkelt. Ja. Här är det Ericsson så det räcker och blir över. Och här är det också Ericsson så det räcker och blir över. Och så har det alltid varit. Det här är en jättelång historia. Den är hela det kalla kriget lång, skulle man kunna säga. Och ja, företrädesvis då börjar det här uppe. Och man kan väl säga att för att ge en hint om, så har ju ABB sålt reaktorerna som behövs för att den kärnkraft som krävs för att Korea skulle bli ett kärnvapenland. Så kan man säga. Det är samma gamla vanliga. Men vi sålde några Volvo-bilar också, så det skulle se lite mer seriöst ut. Ja, och det såg inte så seriöst ut för den sakens skull. Men här uppe då, den här Koreakonflikten, det var ju egentligen så här att Nordkorea här, det tillhörde Japan under andra världskriget. Och sen så blev det lite rörigt, skulle man kunna säga, på Investors kontor. Det kom fram då ganska tidigt att man hade ägt jättestora delar av amerikanska IG Farben. Och de delarna var höll på med finansiering av Hitler. Det såg inte bra ut. Alltså man hade till och med stod på bolagen själva och såna här grejer. Det såg mycket olyckligt ut allting. Det här avgjordes i någonting som heter Washington-förhandlingarna sen. Ja, och för att få bort ögonen från den här uppflammande problematiken så behövdes det någonting. Det behövdes ett kallt krig, kort sagt. Ja, det här kalla kriget, hur skulle man få igång det då? Ja, alla vet vad kalla kriget var. Det var rädslan för kärnvapen. Den fruktansvärda atomvintern. För oss som var aktiva i invasionsförsvaret så höll vi på med ABC-övningar. Och det var ju liksom hur mycket som helst med det där. Vi visste hur farligt det var med de här kärnvapnen, kort sagt. Men varför visste vi? För vi visste det, för vi hade sett det till exempel med Hiroshima och Nagasaki. Där hade man implementerat det i Pallepås. Där kom det till uttryck. Men för att det skulle kunna bli något jävla Nagasaki och grejer här då. Då gick det ju inte att göra som de japanska militärerna ville 1944. Det gick det inte att göra. De ville ge upp då. Det ville inte kejsaren Hirohito. Han ville inte ge upp då. Han tyckte minsann att det här verkar ganska bra. Mm.
Han var rätt så köpt, skulle man kunna säga. Det var hans pappa också. Och kejsaren i Japan var så nära Gud det bara går att komma. Hur som helst, han höll ut det här till 1945. Den 6 augusti, noga räknat, fälldes Little Boy, en atombomb. Vad det nu var för någonting, vi säger att det var en atombomb i alla fall. Över Hiroshima. Och världen kunde förfasas över de fruktansvärda effekterna. Alla blev rädda för atomvapnet. Så var det. Och sen gällde naturligtvis bara, sen sa tiden till att här måste bli en atommakt dessutom. Va? Och så var det nord och syd och så var det kallt och varmt och så vidare. Och den som fick skulden för det här, det var en gubbe som hette Kennan. Kennan ville inte ha någon. Han tyckte att, till exempel, att man skulle ge tyskarna rätt att skapa en armé igen direkt och de skulle ta sitt förnuft till fånga. Det var inte riktigt aktuellt. Det var några som ville annorlunda. Några ville ha det kalla kriget. Amerikanska utrikesdepartementet sa efter Washingtonförhandlingarna att familjen Wallenberg räddades mer av det kalla krigets uppkomst än av sin egen förbättrade affärsmoral. Det kanske säger något också. Och hur gick man då tillväga med det här? Jo, man hade naturligtvis sen förr, man satt i samma kommittéer efter första världskriget som bröderna Dahl till exempel. Som hade en advokatbyrå som pysslade med juridiken kring utvinningsrätter inom kolonier. Det var två stycken bröder, Dahl, en hette John Foster, en hette Allen. Den ena, John Foster, han blev utrikesminister i USA, passande nog. Sen, och den andra, Allen Dahl, han blev CIA-chef som höll på med avlyssning. Och det kände Investor till lite grann om, så de varit goda vänner med åren, de här, såklart. Det var inte heller så mycket att fundera på. Och naturligtvis en sån som Allen Dahl, han ställde till grisbukten. Incidenten där, det skulle bli kärnvapenkrig då, höja det kalla kriget. Ja, han torskade. Kennedy kom på det här. Allen Dahl får sparken. Kennedy blir mördad på år senare, 63. Chef för tillsynen av utredningen på Kennedy-mordet blir Allen Dahl. Och så där går det runt hela tiden. Samma lilla kluster gång efter annan i olika sammanhang. Och det kalla krigets uppkomst här då. Det är Xi Jinping. Han har naturligtvis haft lite problem. Han har någonting som heter djupa staten. Då kan man kalla det, kallas för vit drake. Ja. Eller i Kina faktiskt. Och det är alltså reminiscenserna från de här narkotikaaffärerna sedan ett antal hundra år tillbaka. Det är alltså djupa staten i Kina. De banker som är där. Det är alltså inga liksom snälla kinesiska banker som staten kontrollerar. Även om man ska säga att där finns det en hel del barskhet och det krävs väl det. Liksom. När han skulle så här, rensa lite djupa staten och fick klart för sig att då måste han ju ha PLA med sig. Då, liksom, det heter, alltså, People's Liberation Army. Han måste ha det i ryggen. Du kan inte ha en armé på flera miljoner man som du inte har med dig. Utan har den emot dig. Det går fan inte. Alltså. Du måste ha koll på armén. Men han gjorde sig till första rensning. Då sparkade han 300 000 man på en dag. Och alla kom väl inte ut på gatan efteråt kan man väl tänka sig. Det gjorde de inte. Men 300 000 på en dag. Liksom. Ja, så han är chef för armén här. Då. Och det är ju viktigt för att hålla den där jävla befolkningsmassan kontrollerad. Och sen var det ju bara ett antal år sedan då som Kina fick tillbaka Hongkong. Och så kan man tänka sig så här. Och sen är det oroligt i Hongkong, det vet alla. Problemet är alltså de här enskilda fåtalet svenskarna som lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det är ju ett uppen, och därför är den här konflikten nu som är uppe med Kina. Det beror på det här. Ja. Och sen så är det då George Soros som sköter då markjobbet i det här, och det gör han genom sina NGOs då, till exempel den här Open Society Foundation Global. Och då kan man säga så här, det är klart att vi har svensk representation i den strukturen. Daniel Sachs sitter alltså i styrelsen på Open Society Global. Och det gör han ju inte bara för att han inte har något att göra, va? Så är det inte. Och sen kommer det här naturligtvis in i Sverige och smittar av sig med Expo och AFA och allt det här skiten. Destabiliseringsverksamheter. Ja, men Xi Jinping, han rensar på och säger att ni ska ge fan i och ställa till oreda i Hongkong som de gör hela tiden nu. Och det är precis vad västvärlden håller på med. De ställer till oreda där.
Och det är liksom inget, han har helt rätt när han säger att vi gör det. Ja. Och man ska, det är mycket, många som tycker till om det här med Kina, men Wallenberg och Stena, de är ju naturligtvis jättepositiva och säger att vi måste vara vänner med dem, för det måste de vara, för de tjänar inga pengar annars helt enkelt, för det är en stor marknad. Och här ser vi då nord och syd, nord till vänster och syd till höger. De har väl, så att säga, den teatern fungerade ju bäst när Sverige drog sig ur förhandlingarna. Eller som den nord säger där då, här för en månad sedan kanske, eller på 3 veckor sedan, så säger han så här, att han tycker att det är hög tid att Sverige börjar uppföra sig i internationella sammanhang. Ja, man kan ju säga så här. Den ambassad som fanns här, eller finns, hur då, där, här i Nordkorea, då är, den är någonting som kallas för skyddsambassad. Ja. Det vill säga ett land av ambassaden och sen företräder den till exempel då USA, England, Australien, Kanada och Nya Zeeland skulle man kunna säga, om man var elak. Nu är det inte alla dem, men nästan i alla fall. Det är nästan Five Eyes faktiskt skulle man kunna säga. Det vill säga underrättelsetjänstkollektivets NATO-del. Centrala delen. Mm. Och det, den ambassaden har så Sverige. Det behöver man inte tillägga. Och Sverige äger dessutom näten som de här avlyssningsdårarna håller på i. Det är alltså svensk telekominfrastruktur. Jag höll på att säga, jag vet inte om farsan som uppfunnit det där, men det gjorde jag inte. Nej, jag skojar. Ja. Jag bara kom på det plötsligt. Ja. Ja. Ja, hur som helst. Här har vi det här handelsrutterna då, hur det har gått. Och ja, vad ska man säga? Man släpar med sig ena grejen åt ena hållet, så tar man med sig något annat åt andra hållet. Och företrädesvis man kan köra med sig knark, det är hög utväxling på det, så gör man naturligtvis det. Knarkhandel på den här skalan kan alltså inte existera utan att det finns en massa andra faktorer inblandade. Och nu när det här så att säga tas upp i annan tappning, då innebär ju det att djupa staten kommer tappa greppet om det här i en allt större utsträckning. Och det är inte så populärt. Då måste de här olika zonerna där det finns strategiska förträngningar till exempel, då måste de destabiliseras. Och de länder där det finns produktion, där måste man destabilisera. Kort sagt, överallt utom där inte djupa staten kan dra ut vinsterna. När vi har Europa då, då är det ju energi då i stor utsträckning som det här handlar om. Här är ju en kärnpunkt i det här skulle man kunna säga då. Lite lätt sådär. Och det är mycket gasledningar där alltså. Det handlar om energiförsörjning för Europa. Det här. Och där så att säga är den springande punkten, när uppstår konflikten i Ukraina. Och då finns det ett antal dårar. Anförda, och inte bara där anförda, de är, ja, så att säga, som lyder under de som bestämmer i de här frågorna. Och vi behöver inte säga vem som har telefonerna här. Det fattar alla ändå. Och så har det varit sedan 1800-talet som vanligt. Det har aldrig funnits några andra telefoner där. Inte ens när det sades var kommunistiskt fanns det några andra telefoner. Det var ett och samma gäng då också. Så det var samma sak. Ja, och Josef Stalin var ju som sagt, han visste också vad Eriksson var för någonting. Och man kan säga att den här, ja, så att säga, Kievjuntan som uppstod då i samband med Majdan då, det förstod, såg ju alla sen att det var 3 svenska hedersambassadörer i Ukraina. Jan Eliasson, Göran Persson och Carl Bildt, och till och med Carl Bildt var föreslagen i Ukraina som premiärminister. Ja, alltså man föreslår väl inte en utländsk premiärminister utan att han har en koppling till landet. Det verkar ju dumt. Alltså, så det här gjorde inte de heller. Och nu var det ju inte på något vis på det sättet att Yatsenyuk, som var tidigare, var någon stjärna. Va? Det var ju korrumperat as. Det var liksom ingen snack om den saken. Men han som kommer sen då, Petro Poroshenko, han är ju inte liksom någon sån här
det här var ju liksom det var en chokladfabrikör helt enkelt. Alltså. Han visste jättemycket om mutor och såna här grejer. Alltså. Så det var liksom ingen snack. Och gänget då som så att säga administrerar det här, man kan väl säga så här då att det är bra om man har en utrikesförvaltning som inte är sin egen och helst ska de ha växelst för jorden om man kontrollerar den. Det är ju givet då. Så vi kan väl säga så här att med George Soros som påstår, då har man en täckmantel för att det här har ingenting med någon land eller några politiska partier att göra. Det är en helt fristående oberoende, som en svensk tidning ungefär, för där står det fristående oberoende hela tiden. Det står ju det, fristående socialdemokrat, oberoende liberal, och vad fan de skriver så här. Och då står det ju det. Och då måste det vara så. Ja, så George Soros, han är fristående oberoende. Nu är inte Victoria Nolan inte världens mest oberoende och fristående människa. Hon är gift med en snubbe som heter Robert Kagan. Robert Kagan, han jobbar på Brookings, tankesmedja då. Där sitter de och kommer på skitmånga bra saker. Det har alltid med sådana här utvinningsrätter att göra. Och så samma tema som vi just har diskuterat här en bra stund. Det är alltid det som är temat i det här. Ja, och det är hon som säger fuck EU. När de säger att men EU kommer inte gilla det, då säger hon fuck EU. Hon är biträdande utrikesminister. Och utrikesministern vid det här tillfället då, när det här beger sig som värst, det är alltså Hillary Clinton. Ja, och samtidigt så ser ju då alla de här människorna som är inrikespolitiskt engagerade i USA på högre nivå. De ser ju till att barnen får lämpliga tjänster i Ukraina mot lämplig ersättning utan att behöva göra ett skit eller vara närvarande. Där kommer alltså Joe Biden och Nancy Pelosi in, som har då sina söner i ukrainska energibolag. Sådär, att bero på ingenting. Ja, och då så säger ja, jo, det är ingenting att skratta åt. Det här är typiskt svenskt skulle man kunna säga. Det är så svenskt det bara går och ingenting annat. Ja, och här kommer alltså den senaste. Han tyckte ju då, han var väl i och för sig, han var ju sån här komiker på tv. Och då var han då på en kanal som kontrolleras av en gubbe som heter Igor Kolomoisky. Igor Kolomoisky, han är ju lite komisk, han är lite cool snubben, så han är nazistjude. Ja, det är lite halvcoolt alltså. Han har både kippa och hakors på sig samtidigt alltså. Så det, han är rätt originell på så vis i alla fall, det måste man ge honom. Det sitter inte fast liksom. Ja, och folk va, och då är ju de här troende judarna har ju kommit med det förslaget att han eventuellt skulle sparkas ur judendomen då, för han inte riktigt, han säger att han förstår inte hur man kan bli det liksom. Menar man, kan ni sparka ut de som inte vill vara juder hur ni vill då alltså? Det verkar konstigt. Det är inte fler kanske som skulle varit utsparkade för länge sedan då. Och så blir det ju liksom att det blir en halvkonstig diskussion och den vill de helst inte ha på halsen, så de låter honom vara. Hur som helst då, han är egentligen en av huvudvägarna bakom Burisma, alltså det här omtalade gasföretaget där han har sin son och hon har haft sin son sittande och han har funnits bak i det där också. Och Kolomoisky äger en tv-kanal då, där den här har blivit känd då, som har blivit president nu då. Och ja, det är ju inte, så här är ju inte heller någon stor soppa, så det är inte tusentals personer att hålla reda på, det är inte 10 ens alltså. Så det är inte så här skitsvårt. Men hur som helst, det är han i alla fall som har pratat med Donald Trump på telefon och blivit avlyssnad då. Och det här, när då har ju Donald Trump hotat honom då sådär. Och om du inte tar upp utredningen mot den där då igen, om du inte börjar med den igen, alltså, då får ni inga bidrag helt enkelt. De fick de här bidragen då, men skitsamma. Zelensky, han kom ju alltså från Ukraina. Det här är lite coolt ändå. Och Ukrainas Atlantkabel, kopplingen, de ska ringa. Alltså då är det ju så här att någon avlyssnar Donald Trump och Zelensky. Så mycket fattar ju alla då, så här, till och med svenska. Okej. Okay. Nu måste det vara någon, den här avlyssnaren lyssnar på ena eller andra sidan då givetvis. Så måste det vara. Man måste lyssna, antingen Ukraina som lyssnar eller också så är det USA som lyssnar. Om det inte finns en tredje part som kan lyssna såklart. Så problemet med just den här kommunikationen är att den går genom Sverige. Så när de här utredarna i USA säger så här, det är en stat, underrättelsetjänster eller en tredje enskild part som har avlyssnat det här. Jaha. Den tredje enskilda parten är nog huvudkandidat till att bli misstänkt för att ha gjort det här, ja.
Det är någon som har lyssnat på de här helt säkert. Det är någon som har tillgång till The Wire. Vem kontrollerar ledningen? Det är där det här ligger. Den som kontrollerar ledningen kontrollerar alltihopa. Så är det. Och framförallt den som kontrollerar växlarna som sitter i ändan på ledningarna. Det är så bara. Ja. Och här har vi då Suezkanalen till exempel. Och det här är lite, ja, som alla kan se, här är det trångt, va? Och det är Säves baklänges helt enkelt. Och, men för att nypa av det här ordentligt här så kan man titta sig. Det är otroligt svårt att ta någonting härifrån Afrika upp här till de andra världsdelarna utan passera Israel. Det kan man säga helt omöjligt. Det finns inte en möjlighet att man tar något den vägen. Det finns bara inte. Det är ingen tillfällighet att landet ser ut exakt så på det viset, geografiskt. Det är inte religiöst betingat i alla fall. Det kan vi säkert vara överens om. Det är inte Gud som har sagt att det ska se ut exakt på det viset. Det är något annat skäl till att det ser ut exakt på det viset. Och sen kan man få vara tycka och tro att det är religion, men det är det inte. Det finns inte en möjlighet att det är det. Men någonting ska man ju skylla på, som sagt. Här uppe har vi Erdogan. Och om vi tar situationen idag till exempel, så var egentligen det här upptakten till konflikten i Syrien. Ukraina gällde alltså gasleveranserna in till Europa. Det är högre upp i det här. Och här nedanför, här är den blåa, är då själva skälet till att konflikten i Syrien uppstod. Planen var alltså att man skulle dra en gasledning härifrån. Upp här genom Turkiet och bort hit. Det här tyckte naturligtvis inte Bashar al-Assad var någon kanonidé på det sättet. Och när han inte tyckte det var en kanonidé, då tyckte Victoria Nuland och Hillary Clinton och amerikanska utrikesförvaltningen med Barack Obama ovanpå dessutom, att Bashar al-Assad must go, tyckte de då. Och sen körde de igång det här. Det här gick till så att man började rulla det här bortifrån här och i Libyen. Och sen rullar man det här längs den afrikanska nordkusten. Den arabiska våren. Sen rullar den här. De hade inga problem att passera genom Israel i alla fall. Det var helt uppenbart. För de hamnade snabbt i Syrien. Det var liksom den här genomströmmen. Det var som svenska permittenttågen då, kan vi tänkas. Ungefär för länge sedan. Ja. Och sen börjar cirkusen då i Syrien. Och Irak. Benjamin Netanyahu här. Han är inte så, jag trodde aldrig jag skulle stå så här och säga det, men sen Benjamin Netanyahu, han gör vad han ska helt enkelt. Och nu har han avsagt sig, först samlar han på sig alla ministerposter han bara kunde, alla viktiga. Och sen har han sett till att det inte har blivit något valt helt enkelt. Det finns ingen regering, det går inte att bilda någon regering. Och nu avsäger han alla ministerposterna. Mer instabilt än så är det svårt att få det i en statsförvaltning i alla fall. Man tar bort ledningen totalt och det finns inga politiska utsikter att etablera en regering heller. Det är väl extra tjusigt. Det bästa de kan åstadkomma en minoritetsregering som oppositionen kommer kunna fälla på rot. Så det är inga säkra kort helt enkelt. Och där är det, ja, som vi har anfört under något år, eller många år ska jag säga. Det här kommer att bli exakt vad det är sagt, alltså. Det kommer att bli så att NATO kollapsar. För den skulle någon ha missat det här. Turkiet där, det blev lite tjurigt för Erdogan en stund där. Så där han höll på att bli nedskjuten med planet och det höll på att bli statskupp. Det är inte så att han inte fattar vem det är som regisserar det här. Det begriper han mycket väl. Alltså. Och det här är så 2016. Så då, så att säga, då, ja, nu dog den här, eller? Nej. Så. Ja. Han vet ju då att CIA och det här gänget, djupa staten, försöker tippa honom.
Det har han fattat. Och då vänder han i det här. Där bryter den här konflikten ordentligt. Samtidigt så händer någonting. Då dyker den här upp. Mohammed bin Salman, han som mördar Khashoggisar och allt vad han håller på med. Enligt våra medier i alla fall. Ja. Vad gör han för någonting då? Ja, han är värsta dåren, det vet alla då. Ja, och han håller på med fredagshalshuggningar och sånt där. Det är standard för honom, säger de. Ja, men samtidigt så håller han tydligen på med någon form av sekulariseringsinsatser för att så att säga göra Saudiarabien lite mindre styrt av wahhabiprästerna. Och då får man dra sig till minnes en sak, då blir det lite tråkig historia här igen. Då är det så här då att den här jävla sunnisekteristiska extremismen, den har ju funnits sedan 1920-talet. Noga räknat ganska precis sedan Gustav Oscar Wallenberg satte sina vältvättade skor i området. Ja. Och det här är finansierat av City of London. Londonbankirerna. Arabisk extremism eller islamisk extremism på sunnisidan, det har inte funnits tidigare. Det är då Saudiarabien bildas i det här genom arabiska krigen och det här. Och den här, då är det splittrat så att säga. Den här familjen då, bin Salman, kungahuset Saud, de förvaltar då Mecca och Medina som är de heliga platserna, medan då wahhabi delen till så att säga, de religiösa förkunnarna i det här, och de ska säga dela på makten då, eller föreställa dela på makten. Det som händer när Mohammed bin Salman kommer in i bilden, han inte verkar i alla fall inte utifrån man gör inte verkar lika inställd på det där. Så det han börjar med, det är att låsa in det här jävla gänget, va? På Ritz-Carlton i Riyadh. 400 stycken eller 420, vad fan. Ja, då låste han in dem där, de som satt riktigt längst. De är jävligt kopplade till Sverige dessutom. Visst, så var det. Han som äger Premia. Jaha, han där, ja. Ja, en av de stora ägarna på Stockholmsbörsen. Jaha, han satt inlåst längst nästan. Ja, ja, 423 dagar tror jag han satt. Ja, sen fick han komma ut. Jag antar att han kom ut för han hade blivit lite mer samarbetsvillig. Helt enkelt. Det måste nog ha varit så. Ja. Och nu för tiden, om man ska gå händelserna lite snabbt så här, så kan man ju säga så här, nu är det ravefester i Riyadh. Med kvinnor. Det går ju undan får man ju säga ändå. Alltså. Det måste man ju tillstå. Ja, men jag antar att det blir väl här i Sverige då de här jävla minareterna kommer stå sist. Alltså. Det är bara så. Alltså. Det är här. Alltså. Och det är det av en anledning såklart. Alltså. Mohammed bin Salman, han motverkar den djupa staten i all mening i det han gör. Även om alla här sitter och skriker, kan ju göra mycket, folk kan göra hur mycket de vill, sitta och gapa om att han är en islamisk dåre. Det är helt enkelt inte omständigheterna i sak på plats. Han tar bort, så är det inte, de får köra bil, de får flyga, de får göra, och det går ju undan liksom, och nu är de nere på den nivån att de får ha ravefester. Ja. Ja, men vad då liksom? Hur mycket? Jag menar, vi var inte så jävla duktiga med kvinnlig rösträtt heller på den tiden. Det var inte så. Ja. Här har vi då Recep Tayyip Erdogan. Han har ju så att säga fattat det här. Och nu börjar det här knytas ihop. Den här sekulariseringen. Alltså, islam kommer att sekulariseras. Det kommer att bli mycket mindre som det är nu. Alltså, det kommer att bli mer som det var innan 1920. När man drog igång det här jävla spektaklet. Det kommer att bli mer så. Men då var Afghanistan till exempel, det såg ut som en gata i Afghanistan, någonstans i en stor stad i Afghanistan, såg ut som vilken europeisk stad som helst, de som gick där. Men sen hände någonting. Och det som hände, det var alltså att kolonialmakterna exploaterade det här. Och det här var ändå fram på 50-talet. Men sen har då de här Al-Qaida och muslimska brödraskapet och så här, har fått mycket luft under vingarna. Hela tiden. Och det är alltså från väst. Det är ju liksom ingen slump att den här Fethullah Gulen sitter i Langley bredvid CIAs kontor. Alltså. Det är ju ingen tillfällighet att han sitter där. Och Erdogan gapar och skriker att han måste bli utlämnad. De säger aldrig i livet, säger de, va? Ja, då måste jag göra så här, säger han. Och då ökar de konflikten. Och det gör de samfällt. Och samma sak som det som händer i natt då, alltså. Och det är ju dramatik på hög nivå. Qasem Soleimani,
är att, tänk att jag kan det här utan att kunna det. Det är lite coolt ändå. Alltså, jag har inte sett dem. Jag har bara sett dem snabbt. Jag har inte lärt mig de här. Men Qasem Soleimani, det är chefen för Quds. Det vill säga det revolutionära iranska gardet. I princip då. Och han är legendarisk general, den här figuren. Och, ja, vi lätt först i det här landet de skriver om det, hur lätt som helst, flera år före alla andra. Och den där är legendomspunnen. Det är liksom underrättelsetjänsternas, jag vet inte vad alltså. Mördad i natt av Donald Trump. Redan brölet i medierna gör att man skäligen misstänksam blir man faktiskt direkt alltså. Det där låter ju vadå liksom, och vänta nu här. Quds är numera jävligt starka. Det är en stor organisation. En stor struktur som fungerar som det spelar ingen roll att ta bort honom. Det enda som händer det är att han blir martyr. Det vill säga enar iranierna, de blir förbannade och så vidare. Får mer kraft. Ja. Men de är inte så dumma att de sväljer en sån krok och gör någonting som de kommer torska på. De är inte dumma i huvudet. Liksom. De har inte blivit dumma bara för någon dödar dem där, den där. Så är det inte. Nej, så det måste vara något annat. Alltså. Det här är inte som det ser ut. Det kan inte vara som det ser ut helt enkelt. Qasem Soleimani må vara död eller han må inte vara död. Det är som det är. Men, och han kommer förmodligen aldrig visa sig igen. Man kan säga så här, att om han själv skulle vilja ha ett liv värt namnet, så kan vi ju säga så här. Han är nog ganska benägen att inte vilja ha en framträdande. Han är nog rätt säker på att han kommer en och annan arg zionist i haserna. Det torde vara helt givet. Ska han ha ett liv själv värt namnet, så vill han nog helst vara så diskret som möjligt. Så varför han är borta, det kan man nog diskutera många gånger. Och den roll han spelar nu, det är ju ingen roll som inte vem som helst annat i en sån organisation. Det finns en så stor organisation har ju hur många strateger som helst. Och det är ju bara sakförhållanden som ska bedömas. Det är bara räkna liksom. Så här mycket tid tar det här. Så här mycket resurser kostar det och det och det. Och det har de tillräckligt mycket resurser för. Det är liksom inga cowboygrejer. Det är inte som när han blev känd att han sprang och snodde en get på andra sidan. Eller, och sprang tillbaka av den till gubbarna för att han skulle få mat. Eller att han sprang över gränsen och tog desertörerna och sköt dem. Bar hem de levande och sköt dem hemma på plats liksom. Det är inte sådana cowboyfasoner. Det är borta. Så varför det där händer, det är inte vad det ser ut som. Och naturligtvis bullras det upp. Och vad händer? Vad är effekten? Det första som händer, det är naturligtvis att demokraterna i USA sväljer betet big time. Alltså. De sväljer en krok som är så här grov. Rakt av. Alltså. Det måste bli Donald Trumps fel såklart. Ja visst, det här var jävligt dumt gjort. Skriker de. Ja visst. Det i sin tur får en annan effekt. Som den där gubben är med på att spela upp. Och då är det så här att i USA, alla vet att Israel är beroende av USA. Det är liksom ingen som har missat det. Men i USA, det som styr det beroende, det är AIPAC. Alltså American Israel Political Action Committee. Det är de som styr det. Men AIPAC består både av republikaner och demokrater. Det är ett problem. Helt plötsligt är demokraterna tvungna att vända sig mot republikanerna. Ja, då delar sig AIPAC. Det är inte en enhet längre. Nu blev det två. Då är det inte lika lätt med stödet till Israel. Helt plötsligt. Då styrs det utrikespolitiska stödet från AIPAC. Det styrs av den inrikespolitiska kontroversen mellan demokrater och republikaner helt plötsligt. Vilken otur. Någon stal hela initiativet av dem. Så förargligt helt enkelt. Men ganska smart gjort. Får man ändå tillstå. Så Nancy Pelosi och Chuck Schumer, de står nu och skriker att det där var dumt gjort. Han har slängt ner en dynamitgubbe i fyrverkeriboxen. Men det är inte så att Israel kommer anfalla in i Iran. Eller att Iran kommer anfalla in i Israel. Det finns ju inte på en karta. Alltså att anfalla in i Iran här, det är ju liksom
alltså, man tänker så här att om man tittar bara avstånd och gubbarna, det går åt flera miljoner man för att göra ett, eller effektuera ett sånt anfall för att ta sig in i Iran. Det finns inga sådana trupper överhuvudtaget på jorden. Det går ju inte. Det är alltså, du måste ju ha 3-5 gånger mer folk när du gör ett anfall än vad de behöver som ska försvara sig. Så det finns inga sådana resurser överhuvudtaget. Så det är inget alternativ i något sådant här sammanhang. Men det här har vi då ett problem här. Den där som sitter, fågeljäveln där alltså. Global Eye alltså. Det är diskret värre helt enkelt. Det globala ögat. Ett pretentiöst namn skulle man kunna säga. Mm. Det sitter liksom ihop alltihopa. Ja, och den där är alltså ett stridsledningssystem. Det här stridsledningssystemet då, det används naturligtvis. Ja, här till exempel. Det är så här att om man tog och drog en järnväg här istället, en tunnel. Då kunde man dra järnvägen den här vägen upp här och sen är det bara liksom ett likadant litet, en liten övergång här uppe. Då har man tåg ända upp till Europa alltså. Det är helt enkelt inte tänkbart. Alltså, det får, så får det inte bli. Då kan man säga så här, den strategiska nyttan med att låsa av det på det här viset, den så att säga försvinner ganska omgående om någon hittar på något så dumt som att dra järnväg här. Det får fan inte ske bara alltså. Det är helt omöjligt. Det måste vara konflikt här. Ja, och hur ska man hålla igång den här jävla konflikten då? Jo, där har man de här systemen till exempel då. Global Eye med där och flyger runt och stridsleder då. Och styr bombningar till exempel. Det här är dessutom kompatibelt det här systemet med NATO-system. Så de här billiga systemen som NATO håller som är de minsta och enklaste på jorden naturligtvis. Och kostar jättelite pengar. Det har de varit så bussiga så... Ja, Saab och Investor helt enkelt får tillgång till de nycklar som krävs för att kunna vara kompatibla med de här systemen. Det är ju hyggligt ändå alltså. Va? Det kan man säga. Det är inte vem som helst som knackar på dörren och får det. Du måste bygga i alla fall på ett visst förtroende i något sammanhang. Eller det beror på styrningen, jag vet inte. Hur som helst. De här blir meningslösa om det skulle bli järnväg där och det kommer att bli. Det är ingen slump att det alltid är konflikter här runt också. Och här är det som sagt värst konflikter när det gäller Jemen alltså. Och någon styr alltså de här bomberna. Det är amerikanska bomber som faller. Donald Trump säger rakt ut. Det är amerikanska bomber. Men det är inte vi som styr dem. Då är det någon annan alltså. Och den andra är alltså kompatibel med amerikanska system. Annars kan det inte vara amerikanska bomber. Det är bara så. Det är amerikanska bomber och det är kompatibla system. Nu då? Verkligen inpränta det här alltså. Det är en jävel som lyssnar hela tiden alltså. Ja. Nej men hej. Kom du in raglande också så här på sluttampen? Ja ja. Ja men intressant. På förekommande anledning då nu. Så det är ju mycket att hålla reda på absolut och det är mycket begrepp och det är en hel del konstiga tankar verkar det som. Hur hänger det här ihop? Ja, och om vi ska ta ett bra exempel nu. Men, och speciellt kan jag säga eftersom jag är riksantisemit då. Det är som riksdagens frågestund liksom ska klara ut liksom att jag har en massa idéer om olika religioner. Va? Och det kan man ju säga så här, men jag är tämligen förvissad om en sak och det är till och med några saker. Och en av de sakerna som jag är helt förvissad om det är att underrättelsetjänstkollektivet som sådant inte lider av religiösa vanföreställningar. Sen må ni tro vad ni vill om den saken. Alltså. Men jag tror inte de främst är styrda av religion. Det är jag ganska så säker på faktiskt. Och
Det innebär ju då att om de inte är det så är de ju är fortfarande lika beroende av den här telekominfrastrukturkontrollen. För informationens skull. Det går ju liksom inte att slå upp en gammal bibel eller sådär. De här sakerna man måste veta. Och de här intrigerna som ska göras och det ska göras lönnmord hit och dit. Och det ligger alltså inga sådana religiösa lojaliteter i botten på de här flödena. Däremot så kan man säga att precis som i fallet med den sunnisekteristiska extremismen, precis samma sak, så kan man använda religioner som verktyg. Det har man alltid gjort. De här religionerna har alltid använts för att ställa folk mot varandra på horisontalplanet. Det har alltid varit på det viset. Och aldrig varit på något annat sätt. Så när man säger så här att man är antisemit då till exempel, då är ju det här begreppet vad det egentligen innebär. Det är ju varför jag tar upp det här då, därför att det är fortfarande många som tror att det här är någon form av religiös grej på det sättet. Det är judarna som bestämmer. Nej, det är inte judarna som bestämmer det här. Om man tittar bakåt då till exempel, så tar vi exempel som till exempel då familjen Warburg. De kallar sig då för att vara judar. Och då är det konstigt då att de här som kallar sig för judar då, de har till exempel gjort Nobelbiblioteket. Ja, den här en av de gubbarna som uppfann de här gaserna som IG Farben höll sig med när de skulle till exempel föra gaskrig eller när man skulle hålla på med koncentrationsläger. Han var ju jude, sa han då. Sen slutade han vara jude helt plötsligt. Så det verkar vara oklart när man är det eller inte är det. Och de religiösa hävdar ju då att man är det genom form av trosmässighet, alltså din religiös tro. Då är det det som är grunden. Ja, och andra hävdar då att det är en massa andra saker oklart vad. Då. Det skulle vara etnologi och såna här grejer som ligger i grunden. Det är såna här helt, vad ska man säga, subjektiva ämnen. Det går godtyckligt då vad som är vad här. Så det går inte att säga så, utan nu, om man ska hålla sig till hårda fakta och vad som gäller i verkligheten, då gäller det alltså att det man kan se och ta på, det man kan resonera sig framåt. Det duger inte att säga så här, de har sagt så, de är så. Det är ingen som kan säga så här, det här är världsjudisk konspiration då. Vad är det för någonting? Den internationella judendomen, det är bara dravel. Det finns ingen, de har ingen kraft alls om du jämför med kraften hos CIA och det moderna underrättelsetjänstkollektivet. Ingen alls. Något, nada, nicht. Det finns inte. Det är noll, helt enkelt. Det används däremot flitigt för att dra bort ljuset för de som egentligen ligger bakom det. De som egentligen ligger bakom det här, de har i alla fall varit tacksamma. Så de har skrivit så här, verka utan att synas. Det har de gjort. Och de har använt det här hur mycket som helst. Och för att kunna använda det här hur mycket som helst så har man använt folk som har tillhört de här religionerna eller uttryckt att de tillhör de här religionerna i vart fall. Då har man på det sättet kunnat göra, man har kunnat korrumpera, om man vill kalla det för det eller vad du vill, eller vad ni vill. Man har kunnat korrumpera de här religiösa sammanslutningarna också. Jag menar, det är ju inte så att, alltså, härska genom söndring, det går ju ut på att infiltrera och korrumpera. Det kan alla vara överens om. Okej. Vem är det som infiltrerar och korrumperar vem här egentligen? Det är klart att om de här människorna bara håller på med det, alltså underrättelsetjänsters arbete, det består av att infiltrera och korrumpera och ta reda på. Alltså det är själva grejen. Det är deras business. Det är inte så att judendomen infiltrerade alla underrättelsetjänster hit och så är det inte. Det finns massor med religiösa judar som har inte en aning om de här sakerna. De tror på sina sagor, punkt slut. Och det ska de få göra om de vill. Det ska ingen ta ifrån dem. De har all rätt att göra det. Det är ingen snack. Man får tro på vilka tomtar och troll, asagudar eller vilket skit som helst. Alltså. Vilket alltihopa egentligen ändå bara är olika kontrollverktyg för att styra människor. Även om man går tillbaka till gamla grekiska historien eller håller sig med asamytologin, så är det fortfarande samma sak. Och om man dessutom lyckas korrumpera de här,
Ja, då har du ett lager till emellan istället innan den blir ertappad för att hålla på med vad du gör. Jag menar, det är väl inget främmande att Warburgs stod på båda sidor av staketet när det gällde upptakten till andra världskriget och finansieringen av Hitler. Och då hade de ändå skapat Federal Reserve New York med den grenen. Och den svenska grenen gjorde alltså Nobelbiblioteket och så vidare och så vidare. Det satt alltså en Warburg i svenska riksdagen mellan 1905 och 1907. Den grenen har funnits här jättemycket. Och den sitter hårt kopplad till de delar i Sverige i Göteborg som har bedrivit ostindiska kompanier och ostasiat. Alltså efter 1907. Det är liksom ingenting att diskutera. Det är precis så. Det är inte tvärtom alltså. Det här är... Var du nu är någonstans? Här. Det är det lås det ser ut att vara. Det är en låsanordning för att det inte ska rinna varor härifrån och den vägen upp. Därför är det alltid tjafsigt här borta också. Det ska inte bli någon jävla tunnel eller järnväg där heller. För då tappar det här helt sin roll. Vad tog den i vägen då? Där. Det är bara så. Så det här, och vad ska man säga? Varför det är så hetsigt och det är så noga med att kritisera de som säger någonting emot systemet och göra dem till just antisemiter. Det är för att trycka ner dem i det skitiga fack där den typen av retorik, så att säga, den är ju meningslös. Därför har vi till exempel då Svenska kommittén mot antisemitism. Alltså först och främst ett begrepp då, antisemitism, som egentligen inte någon har klart först vad det egentligen betyder rent språkligt, funktionsmässigt. För det första. Och här har vi en svensk offentlig kommitté för det. Och som av en händelse så har vi då, å andra sidan då, högst upp i näringspyramiden i Sverige, så har vi just de här avlyssningsdårarna som sitter på den globala avlyssningen. Men det var väl en konstig slump. Det är ju massor med steg innan man kommer fram till dem. Och de vill inte att man ska prata om dem och deras globala dominans i de här sammanhangen. Det är ju inte så att det är okänt för den svenska befolkningen om Ericsson har åkt fast för att muta när de har gjort affärer. Det kan ingen ha missat nu. De betalar en förlikning på, vad var det, 10 eller 12 miljarder om dagen. Ja, för att ha mutat. Varför gjorde de det om de inte hade mutat? Och om de går med på den förlikningen, hur mycket tjänar de på det här bakändan? Det är ju liksom, det är bara så. Det är enorma grejer det här. Man bedriver ingen narkotikahandel utan att ha kontroll på underrättelsetjänsterna. Det finns inte på en karta. Att CIA smugglar narkotika, det finns på så mycket filmer så det är, ja, av en anledning. Det går inte annars. Och att de här stålarna tvättas genom religiösa samfund. Ja, så är det. Och inte på något annat sätt. Det är de största tvättmaskinen i människans historia. Det här handlar om. Och det är alltså inte styrt av någon liten obskyr religion. Glöm det. Men den lilla obskyra religionen finns där på ett effektivt sätt för att undandra rättmätig kritik mot de här funktionerna i verkligheten. Det är därför de finns där. Det är en sån konstruktion bara. Man vet mycket väl varför man gör som man gör och har gjort som man har gjort. Det är bara så. Ja. Vladimir Putin, han fattar det där. Mycket bra. Han tycker rakt av. De får ha sin tro. Punkt, slut. Beter de sig illa som individer, då ska de lagföras. Varken mer eller mindre. Och det är precis så det är. Och inte på något annat sätt. Rakt av. När vi kommer till Boris Johnson, en mycket speciell man, skulle man lugnt kunna säga. Han vet precis vad han gör. Precis som Donald Trump faktiskt. Och Brexit står för dörren. När det gäller Brexit, så en av de grejer som Brexit är mest kända för i Sverige, det är herr Wallenbergs uttalande i saken. Den mörkaste dagen i hans yrkesverksamma liv. Ja, man kan säga att en bankunion och ett solidariskt ansvar för skulderna i bankernas balansräkning, det går bra att skapa och bygga upp så. Men om du försöker slå isär den där sen och det börjar haverera banker, då kommer det hända grejer. Då kommer det hända grejer.
Så Brexit får inte bli, det får inte rasa under inga omständigheter. Det kommer att göra det ändå. Och då kollapsar det där inifrån. Punkt slut. Sen är det inte mer med den saken. Och Boris Johnson kommer att driva igenom Brexit. Det är bara så. Helt enkelt. Angela Merkel sitter som en åsna mellan hötapparna. Hon vet att Deutsche Bank har Europas skitigaste balansräkning, även om Swedbank och SEB seglar upp här hårt med sina penningtvättshärvor. Så är det så att Deutsche Bank, de har en del dålig bokföring. Och framförallt så är Deutsche Bank astronomiskt stor och har enorma derivatnoteringar i balanserna. Och de kommer inte bli roliga att tas med. Den här banken har alltså använts för att hålla Tyskland nere. För att hålla Ryssland på utsidan. Och etablera det här beroendet som gör att NATO kan vara inne. Och på så sätt kan NATO eller USA sköta Västtyskland finansiellt. Det har varit själva systemet. Det där måste naturligtvis brytas och Tyskland måste lära sig att stå på egna ben utan att ha jättestora Rammsteinbaser och så vidare och så vidare. Och det är vad som kommer hända. Och det kommer inte hända något annat. Det är helt säkert. Emmanuel Macron, Frankrike. Ja, han har i alla fall gjort en del udda saker. Han gav bort en hederslegion här för ett tag sedan, förleden. Den här hederslegionen lämnades ut till herr Wallenberg. Och den som inte uppfattade det där som en tack- och avskedsföreställning kan titta på det klippet en gång till. Det finns på Twitter. Naturligtvis, Macron, han är egennyttig. Han vet att Frankrike faktiskt sitter ihop. Här där det sitter ihop. Det sitter ihop med Tyskland till exempel. Sitter ihop med Schweiz. Och det är liksom Europa här som är hans närmsta port. Så är det. Han håller sig till Europa. Han kan inte hålla sig till USA. Och han kan inte hålla sig till APAC och de här sagorna. Och då drar man till med att han är en Rothschild-bankir. Ja, må han vara. Men fortfarande har Rothschild aldrig haft någon telekominfrastruktur. Aldrig. Och om inte den fabulösa religionen judendom klarar av att infiltrera så tror vi inte Rothschild, för de är i alla fall några till bankirer som också kallar sig för det. Och kan inte de så kan inte Rothschild, och Rothschild har aldrig kunnat heller. Det är en ren myt och tramskuliss som inte är någonting att ta på alls. Det finns inte. Och jag ska, och kan man säga så här, vem har lättast att få någon mördad då? Alla de här jävla underrättelsetjänsterna med sina avlyssningsresurser och sina spioner och agenter överallt. Eller ett gäng religiösa bankirer. Ja, men kom igen liksom. Det är ju liksom ingen jämförelse. Varför folk på allvar tror att det, båda två är liksom aktuella alternativ. Det är ju helt obegripligt alltså. Hur i helvete skulle jag... Det är inte det jag säger att Rothschild aldrig har haft inflytande. Det har funnits en tid då det här har fungerat så att säga och finansiera krig och så här. Gustav II Adolf och så vidare. Det har fungerat då. Men all den stund som informationen börjar röra sig så snabbt som den gör när telefonen kommer in i bilden, då duger det inte med brevduvor som skvallrar om att de har faktiskt inte anfallit över den höjden och vad fan det var liksom. Men det är samma sak där. Då vet de om hela tiden vad de andra gör. Alltså att de inte bara stjäl alla pengarna av dem genom att avlyssna dem, det beror ju bara på att de vill ha kvar dem som kuliss. Annars har de tagit deras pengar för länge sedan. De vet ju alla affärer de gör. Du kan inte handla på börsen. Det sitter någon på linerna och du gör en säljorder. Jag menar, den som sitter på linerna får ju ordern snabbare. Han hinner ju innan den har kommit fram här lyssna av den och lägga en köp innan, så säljen blir, eller köpet drar upp priset, höjer eller sänker priset, kan han göra. Det är därför de här algohandlarna började med lasersystem utanför. För de visste att den som kontrollerade telekominfrastrukturen satt och skar emellan hela tiden på alla deras aktieaffärer. Och tryckte upp eller sänkte ner priset beroende på hur han ville ha det.
Det gick inte att lita på systemen. Det här Nasdaq-systemet finns på några få platser. I USA, Sverige och Baltikum. Jaha. Så passande. Helt enkelt. Som vanligt alltså. Ja. Så ja. Ja, då så. Ja, men då kommer Donald Trump upp. Alltså, det här. Ja, det här var lite roligt. A$AP Rocky alltså. Fast nu var det ju inte. Det här var ju inte, den här kroppen satt ju inte på Rocky. Den satt ju inte på Sylvester Stallone. Den där satt på Dolph Lundgren, den här kroppen. Adolfus kan man tänka sig. Man kan säga att det här skiten började någon gång. Och man kan säga att den började med stormaktstiden. Stormaktstiden förde med sig den detaljen att den expanderade banker inom hela den region som jag vill säga, höll jag på att säga Adolf Lundgren, men det menar jag inte, som Gustav II Adolf lyckades lägga rabarber på. Där blev det banker helt enkelt så det räckte och blev över. Det var ju fantastiskt. Och sen gick det här ner i dunklet för att verka utan att synas. Då hade man kontrollen på ekonomin. Och sen fick man dessvärre kontrollen på telefonerna också. Och sen hamnade vi där vi gjorde, helt enkelt. Systemet som sådant fungerar ju som så att allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Antingen vi vill eller inte. Då är det bara till att bygga det andra för att stabilisera det här hela tiden. Och det är så man har tänkt. Och det har man inte gjort genom att tro på någon liten obskyr religion i Mellanöstern. Det är helt säkert. Stormaktstiden var vad den var. Kort sagt. Här har vi en annan sån här kul figur. Hillary Clinton. Hon är, så att säga, kraftigt styrd av de som egentligen bestämmer. Och ingenting annat. De här härverna som finns med Epstein och annat. Det är alltså hållhaksbusiness det handlar om. Samma sak som man säger då att Mossad är inblandad i det här med Epstein. Det går ut på att handla med hållhakar. Det är ingen som kommer någonstans i den här strukturen utan att vara försedd med både hängslen och livremmen. För systemets vidkommande alltså. Det är systemet som har hållhakarna. Det kommer ingen på någon plats som kan påverka någonting utan att det går att strypa vederbörande snabbt alltså. Så enkelt är det. Det ser ut att ha blivit en miss med Donald Trump. Det har blivit en miss med Vladimir Putin i så mått. Och därför välter det här nu. Helt enkelt. Jaha, men alla är ju som sagt inte så pigga på det. Inte Hillary Clinton. Inte John Brennan och inte James Comey. Comey och Brennan är alltså CIA och FBI. CIA är någonting som uppstod efter andra världskriget. Är någonting som heter OSS. Det här är alltså en gammal struktur som har pysslat med samma skit hela tiden. Ja, FBI med J. Edgar Hoover var ju kanske inte känd för att vara den mest humanistiska människan på jordklotet i alla fall. Och de här två herrarna är de som har initierat och skapat den här statskuppen, eller vad vi ska kalla den för, som pågår nu. Den som Giorgi Genova sa att om man inte begriper att det här är ett statskuppsförsök, då är man en idiot. Och så är det väl i princip. Det är ju inte så att underrättelsetjänstkollektivet och de två största spionbyråerna på jorden tillsammans med amerikanska utrikesdepartementet och amerikanska justitiedepartementet så gör det här av en slump utan anledning. Utan det här är ju planerat såklart. Och de, alla de här grejerna när det gäller de här åtalen och så vidare, att man har då avlyssnat det här ja, med Zelensky och man har gjort det ena och det andra. Det är ju som, vad ska man säga, det är bara konstruktioner. Så att när då man från Schumers och Pelosi sida nu inte vill dra det här vidare till senaten, för det måste bli godkänt i senaten också. Nu har man ju så att säga, i kongressen så bestämmer man att nu ska vi inleda processen. Det var vad man bestämde där. Men det som händer sen, det här måste ju så att säga godkännas i senaten och så att säga drivas igenom där som en rättegång. Men det kommer ju inte att hända, därför att där måste man ha 2/3 majoritet. Och
demokraterna har inte ens majoritet, utan det har republikanerna. Så det kommer aldrig, liksom, det finns inte ens på en karta att det där blir någonting. Och dessutom vet man ju nu att alla de här andra utredningarna som pågår, här har vi Chuck Schumer, ja, precis. Och de här, alla andra utredningar som pågår med Durham och de här, de är ju jätteomfattande. Och går alltså på både bredden och djupet in på allting annat som har varit med de här underrättelsetjänsthistorierna. Och samtidigt så spelas den här soppan med Huawei upp. Det kinesiska telekombolaget. Och det kommer ju visa sig vad Ericsson har hållit på med genom åren. Och samtidigt som det sker så vecklar man upp den här historiska biten. Vad hände med de här länderna som samarbetade med Adolf Hitler även innan 1938? Hur såg det här ut egentligen? Och sen behöver man ju inte vara kärnfysiker för att hitta. Det är ju samma investor överallt i de här grejerna. Det är ju samma familjebotten på det där. Det är ju inte ens andra namn liksom. De döper ju barnen likadant också för säkerhets skull så vi ska kunna hålla reda på det. Ja, det är ju i princip så. Och börjar man, ska säga, så börjar man rota i de här frågorna. Ordentligt lite sådär. Och ta sånt som ja, Malta till exempel. Eller och man kan se det här med Mifsud. Det är en professor som dyker upp när man har gjort de här olovliga ansökningar eller illegala ansökningarna om avlyssning av Trump-kampanjen som den här Durham håller på med. Ja, då ser man att den här Josef Mifsud, finns det fem Josef Mifsud på Malta som håller på med samma typ av business. Det känns som att det är någon form av varumärke man håller på med. Man kallar folk som håller på med det där för det. Då. Och där finns det någon kille till exempel som skrev om Lockerbie-kraschen. Kommer ni ihåg den? Det flygplanen som störtade över Gotland. Ja, och då så sa man att det sprängdes i luften. Men nu visade det sig då att den här sprängningen, det var ingen sprängning därför att den här detonatoranordningen, den har placerats dit efteråt. Den där kärnan är nedskjuten. Och så är det så lustigt, det var libyer som sköt ner det här. Den här kärnan. Mm, det var libyer som gjorde det. Men som av en händelse tidigare på 80-talet, i slutet på 70-talet, så utbildade faktiskt Sverige. Hör och häpna. Sverige utbildade libyer på Robot 70 i Växjö. Det där kom ju fram och det var vad som kallas för Telub-affären. Ja, det var ingen större succé, så fick man inte göra. Nej, ja, utbildade terrorister är ju inte så bra. Liksom. Men, och det här är alltså den här Josef Mifsud skrivit om, fast det är inte samma Josef Mifsud, det är en annan. En håller på med och skriver om mutor i fotboll. Alltså det känns nästan som att de här som heter Josef Mifsud, de hamnar och skriver om ett problem, men de lyckas med konststycket att vända på problemet så här, så att det inte adresseras på rätt sätt. De är så att säga, det är bättre att förekomma än att förekommas. Det, var där, det ser ut som att de som heter Mifsud ägnar sig rätt mycket om det, åt det alltså. Här har vi då, så att säga, så dåligt det blir, höll jag på att säga. Ja, alla ser ju vem som står närmast. Det är liksom inte mycket att be för. Det är som man bara svimmar liksom. Det är en som, det är många som står på behörigt avstånd. Den andra ser ut som att han tänker lägga handen på axeln och säga, nu gör vi så här. Ja. Och så illa är det ungefär. Och då säger han, it's a small country, but sharp, very sharp. Och det är väl ungefär vad det här handlar om. Han vet mycket väl vad det här är. Men det går alltså inte att göra så mycket åt saken utan att ha förberett det här i flera steg i vad som ska komma. Alltså blir de sura då när Ryssland till exempel börjar gläfsa för mycket. Ja, och ska övergå till guldstandard med rubel eller så att säga knyta mot guldet. Ja, men då rasar en damm i Ryssland som översvämmar deras största guldgruva. Så blev det snorkel och cyklop på när de skulle bryta guld sen. Det var ju otur. Så det går liksom inte att veta, de har hållit på i så lång tid. Så det går liksom inte att säga, ja, nu gör vi så här och så blir det jättelätt. De har planerat för det alltså. De har spelat det här hur länge som helst.
Så det är inte så liksom svagt motstånd som man kanske tror. Lilla obetydliga Sverige. Jo, men nu har ju de haft flera hundra år på sig och satt sig på varenda jävla strategisk knutpunkt som bara har varit möjlig. De har ju inte spart någon möda liksom. Jag menar, man har till och med opinionsbildningspris för vad vi ska läsa, vilka ekonomiska teorier vi ska tro på och vilka som är de största fredsmäklarna. Man har ett eget pris för det. Och norrmännen fattar inte ens vem det är som har bildat för det här med fredspriset. Vem det är som har grundat Nobelstiftelsen. Norrmännen fattar inte det ens. Ja, men det är Norsk Hydro. Jo, men vem startar det då? Jaha, var det så? Och när det gäller till exempel kärnvapnen och det här med kalla kriget. Men var gjordes forskningen någonstans? Vem gjorde vad här? Ja, Lise Meitner kom på kärnklyvningen. Det var ju helt säkert i alla fall. Ja. Och i Expressen dagen efter Hiroshima så stod det så här. Flyende judinna snuvade Adolf Hitler på jordens största kraft. Ja, aha. Hon satt i Sverige. Ja, vad bra. Då påstår man att hon satt i Ljusdal. Det gjorde hon inte alls det. Inte en chans. Hon satt i det de kallar för gummifabriken i Ljungaverk. Det är helt bombis alltså. Och där sen blir det bara bättre. Men den som uppfann sprängmekanismen för det här, vem var det? Jo, det var hennes brorson eller systerson. Ja. Och de träffades i Kungälv och överlämnade det här. Och sen gick det vidare till Manhattan-projektet. Men Sverige hade ingenting med det här att göra. Nej. Inte den gången heller. Det ser bara ut så. Hela tiden. Och det är liksom själva poängen med det här. Att verka utan att synas.